Stefan Grons, välkommen tillbaka till SSK. Tackar. Hur känns det att vara tillbaka efter 7 år? Ja, det har varit 7 år av längtan. Det känns jättebra. Som jag sagt förut, det är min moderförening och det är här man har hjärtat någonstans. Det känns jättebra. Ja, du är ju en lokal kille. Ändå har det bara blivit 3 säsonger här i A-laget. Och nu är du tillbaka som 35-åring. Hur kommer det sig? Det är väl... det finns många olika anledningar. Men när jag växte upp, då var Södertälje ganska bra. Spelade elitserien och sådär. Det var mycket bra spelare i det här omklädningsrummet då. Så då var det inte lika lätt att få en plats här. Utan man fick... iväg och testa vingarna i andra klubbar och lite sånt där. Och ja, sen efter några lyckade säsonger i AIK bland annat så kom jag tillbaka och spelade 3 år. Sen höll jag väl inte riktigt måtten för att spela elitserie med Södertälje just då. Så bara vidare till nya mål. Och nu är du tillbaka och kanske får ta en liten roll som lagpappa, är det så eller? Ja, jag är ju äldst i laget i alla fall, så absolut, lite pappa får man vara. Man får hålla koll på de där yngre, de lär sig lite grejer. Hur viktigt är det att ha lite sån rutin och några som håller koll i laget? Ja, alltså för det första, jag tror att det är viktigt att man har alla ingredienser. Så det är absolut viktigt att ha lite äldre spelare, men... jag tror att det är mer intressant hur gruppen fungerar ihop och än hur gammal man är eller vilken ålder man har. Och det känns som att vi har en jäkligt rolig grupp. Och din roll på isen, vad känner du att du vill bidra där? Vad har du för förväntningar på säsongen på dig själv? Självklart så vill man göra en så bra säsong som möjligt. Nu har man kommit upp där när det inte är lika viktigt det personliga som det är för laget. Så att... ja, målet är väl att pusha och driva laget och kriga om 3 poäng varje match. Sen har jag sett på träningen här att du gillar att retas lite grann också. Du har varit på Salin till exempel lite grann där. Har du kommentarer på det? Nej, men jag tycker att det var någon som sa någon gång att som man tränar spelar man. Så det gäller att vara på tå på träningen också och jaga liv i grabbarna och spela sitt spel och sådär. Så att det blir en vana till när matcherna kommer sen. Det låter bra. Se till att inte sänka Salles självförtroende allt för mycket. Va? Lycka till under säsongen. Tack.